Hur kan jag förklara, utan att använda räknaren, att kvadratroten ur 13 ligger mellan 3 och 4? Ja, då är det så här att kvadratroten ur 9 det är lika med 3 och kvadratroten ur 16 är lika med 4 och någonstans mellan 9 och 16 så finns det ju då kvadratroten ur 13. Kvadratroten ur 13 ligger någonstans mellan kvadratroten ur 9 och kvadratroten ur 16. Och Då måste resultatet här ligga någonstans mellan 3 och 4. Så det är anledningen.